Roliga favoriter, efterbliven, komma CP. Ja, det var en liten, liten trudelutti. Det kanske man skulle göra en video. Fast då måste jag ju använda den här rackan. Men det får jag väl göra då, så att det blir liksom extra tyngd. Sen måste jag på något sätt få in Kajsa hit också. Men det går nog ändå. Det du säger nu, det är lite... fel faktiskt. Alltså de brudarna som jag väljer är det är ju Fanny, det är Nicole, det är Ida och sen är det Lovisa. Sen de som är magsexkompisar, det är ju Evelina, Petronella, Vargfot och Klara, hon vill inte. Utan hon ville vara en typ av en flickvän eller någonting. Sen det här som du ska väldigt mycket meddelande här. Alltså Camilla Robbins Anderssons flickvän Ida, det stämmer inte. Det här är en annan Ida som heter Ida Lotta heter hon. Så nej, Camillas navel är inte ett dugg intresserad av. Det kan du vara säker på. Sen tänker jag. Oj, nu fick jag väldigt många meddelanden här. Ska kolla vad det är för någonting. Men så jag menar, kände inte du har ju troligtvis en plats hos Karin Kiskeby Veronica om jag nu skulle få henne, men det verkar ju vara helt omöjligt med det. Så jag tänker vad är det för fel med det? Det är väl jättebra att ha. Jag måste kolla vad det är som pågår här. Karin Hotler och Fina Lina. Alltså Fina Lina är ju också en sån där tjej som vill ha magmys nästan till jämt. Få tala om Karin och Viktor. Du vet Viktors flicka där på Love Island. Karin, hon spelade mycket fotboll. Nu kanske inte du kommer tro på det här, men jag följer henne på Instagram. Och hon är så jävla nice alltså. Jag kommenterar lite också så här. Jag har inte sett några direkta och sådär, men jag har fått hjärtan också på ett ställe. Så att hon verkar jättetoppen. Så att hon är inte så kräsen heller den där rätten. Ja, men då har jag svarat på det. Så här långt tycker väl jag att julkalendern är jävligt bra. Faktiskt. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga mer, förutom att jag ska käka lite pannbiff med potatisgratäng och titta på en film. Och så ska jag skriva önskelista till tomten. Till min familj och julkis då. Så att jag liksom får mera julklappar i år än vad jag brukar få. Förra året så fick jag faktiskt jävligt bra grejer. Jag fick roliga julklappar. Jag vill inte gå in på detaljerna, men det var bra julklappar i vilket fall som helst. Nu ska här ätas och tittas på 5 myren fler än 4 elefanter faktiskt. Och jag tänkte faktiskt att om jag kommer ut ur den här jävla... skuggsamhället, det vill säga Salem till en annan kommun och kanske bor med några underbara Mikaels änglar, då tänker väl jag, då ska jag fan mig satsa på några stycken som ett minne utav Magnus och Brasse, har jag tänkt. Men det måste ju vara en källare också, och vad fan finns det någon med en källare i mellan
Ja. Men trollen är ju så förbaskade dumma på riktigt. Alltså de vill ju inte att jag ska uppleva magmys överhuvudtaget. Men den här gången så är det så här. Det här är andra chansen nu. Så sabba inte detta nu. Utan några utav er har ju nej, det har ni inte. Ni har inte numret. Ja, men det här numret får inte ges ut. Ja, och får jag veta vem det är, då kommer jag diska den människan för all framtid. För alltså jag fick det här numret, nya numret till min Samsung Galaxy S23 Ultra, dock gratis. Men nästa gång kan det inte bli gratis. Nästa gång kanske jag får ge kanske 9900 kronor säkert. Där var det Brasse som fick ont i armen för att han hade svårt att skriva och han försökte komma undan där. Okej, men vad jag skulle ge till mina föräldrar. Alltså, jag har haft lite baktankar i huvudet om jag skulle ge dem ett nytt hemnummer. Eftersom att trollen, alltså de ringer ju ibland till dem ibland och stör dem. Och min mamma kan inte svara för det vill hon inte. Och de kan inte leva som de gör. Så det är ju tack vare mig då. Och tack vare fittorna, om jag får uttrycka mig så. För den här gången. Som håller på mot mig då. Sen tänker jag väl att man kanske kan ge dem en USB-minne med fullmatad med kul saker. Hade jag väl tänkt. Jag vet inte riktigt alltså. Jag funderar väl kanske på något vad säger man, dusch kanske. Jo, fan mig alltså. Jag funderar faktiskt på om jag skulle byta. Jag funderar fan mig på om jag inte skulle köpa nya sådana där kranar till badrummet. För min mamma har ju faktiskt sådana här gamla saker som inte är så jättekul att trycka på. Det kan man kanske ge. Sen funderar jag kanske på till och från om jag kanske skulle köpa en sån där Dramaten till min familj också. Och sen som jag skrev till Karin Kissgubbe Veronica om Vargfot kunde träffa mig så kan ni det också. Jag vill inte se Vargfot att hon är den enda som har träffat mig typ i år och sen 2020 till 2023 då jag startade STT från början då 2020. Och sen ska jag nog ta fram, jag tror jag ska ta fruktsoppa eller yoghurt och flingor. Tjejer, tänk på nu att det här är andra gången nu som vi gör det här försöket att ta det där datumet. Om det inte funkar nu, ingen kommer, så tvingas jag starta om STT 2024 med helt nya tjejer. Nu vet ni ju vad det är för någonting jag tittar på till frukosten här. Jag fullkomligt älskar det. Vi pratar ju om den här flickvänsvideon och även den här åttonde, du vet. Men Ida sa själv det att ska jag komma ner, alltså vill hon komma ner och träffa mig i den här videon och sådär, så vill ju hon allra helst att det är någon mer som ska komma för att hon ska vilja åka ner. Det är ju precis, det var det jag misstänkte. Alltså det är typ bara 2 dagar kvar till den åttonde i sånt fall. Det går ju aldrig, eller? Men jag säger nog så här som Peter, vad fan heter han nu då? Peter Ragnarsson tror jag han hette. Som var med i Livet i synket. Ja, alltså tjejer, de är skitsura idag. Och det var de också i chatten. Alltså nu får ni tjejer ta och skärpa till er. Alltså
vad håller ni på med? Alltså det är inte bara jävla fitta rask som ska tas dit, utan nu ska det även bli värre 2024. Vad fan. Alltså jag förstår inte vad det är för fel. Alltså jag försöker hela tiden vara liksom den som... alltså vi måste ordna fram den här flickvänsvideon, snesig magmyset. Men nu har ju fan tre änglar gått. Det viktigaste nu är att försöka få fram någonting till julkalendern. Dels magmys, dels en flickvänsvideo. Och jag har lite tur på ett eller annat sätt, vet ni varför? Alltså, vi ska ju inte köra någon BDSM-grej. Vi ska ju köra MM, lite flickvän, fika och en liten filmtrudelutt. Och BDSM-grejen där, va? Den grejen, detaljen, det ska vi ju ha i framtiden. Men stoppa ner typ magtröjor, såna här träningskläder som ni har. Leverantörskompaniet.